Vad suddigt det blev. Ja, nu kommer det. Är det bara för att du fick in mig i bild så blev det suddigt? Inte kameran är fel på det, mig. Det är nu man ska flyga om något, för nu är det ganska lugnt i luften. Ja, men det är ju sådär. Ska du flyga nu? Ja, alldeles snart. När det är lugnt i luften, då är det liksom alla på backen och sen är det alla i luften. Stefan, har du hyrt den där också? Vad sa du? Har du hyrt den där också? Nej. Vad ska du göra? Flyga. Ska du flyga helikopter eller flygplan? Va? Vad sa du? Tappa strömmen. Det ser så här ut, Hanni. Ja, ja. Jag slipper krocka med någonting innan. Ska bara visa din mage. Oj. First crash. Filma den där koden, vet du? Va? Filma koden. Vilken? Gå
slå bort det ena som är här. Och här. Oj! Tänk på enkelt, det har försvunnit folk som betydligt mindre grejer. Ja, den säljs som finns grejer alltså. Var köper du den? Motorerna ingår i ett fall. Jaha, man kan köpa den färdig nästan med fartyglas. Ja, okej. Here I am. Och där är det kort. Du har riktigt tuffat till dig, du står och tittar på tallarna och så flyger du samtidigt. Den här köpte jag. Det är en stenåker i reklamaten. Tror du det? Jo, det är den här fartygagen. Jag skulle nästan kunna våga. Det här har jag faktiskt försökt. Hur går det med din då? Jo, jag tycker att den är klar som är som på en pinjong till maten och kontakter. Du får du glaset. Stefan kom, fena håret. Det brukar jag ha nu. Ja. Fan, det är läskigt. Nej, den skiter vi. Nej, den är fullkomligt vild. Kom igen nu, för nu filmar jag faktiskt. Fan Nille, en sån här skulle nästan skaffa någon Dupron att öva. Fattar du på det i inflygningen? Plus att de tar det ganska mycket smällar. Så det. Ja, det var nästan så jag började få ont i armen nu alltså. Nu? Ja, ja det visst. Titta här. Titta här. Ja. Kolla där då gumman, andra hållet.
Stefan, det är bara på kontakt. Ja, det är bara. Och Muffin hörsar nu då. Och Bertil, det är fri refill sen också. Det är fri refill, så det är bara att ta med sen. Så mycket som fri refill till kaffe efter då. Nej, det är gratis. Det finns det bara. Ja, men... Här är bullförsäljerskan. Ja, tack. Men du, har du växel? Jag vet inte. Ja. Som sagt, för driftingbilar och sånt funkar det ju i hallarna. I början hade vi ju beväxt. För när tyskarna kom, då bara gasade mot det i plåt. Och även Spitfire på det väldigt bra. Och så hade de som spaningsbil med kameror och sånt. Och sen började de bygga om dem till bomber. Så den tog 2 ton bomber. Den tog lika mycket bomber som en flygande fest. Men det var ju så lätt. Det var bara 2 bomber och byggde. Men vad jag hörde till... Det var en parrot här borta. Kan du ihåg den där parroten? Det var i Skinnskatten där. Ja. Den där, en sån där skulle du ha sin åker. Den går inte att krascha med. Det var ju då ett plan kom och slog till den på toppen och så han la sig en kull. Ja, han stod ju där och styr. Jo, jag kör med iPod eller om det är... Fast de funkar ju med Android nu. Ja. Det är så jävligt fint att flyga. De kan bra dronen då. Ja. Vad sa du? Fick jag video. Är det ettan eller tvåan? Det är ettan. Jag har haft den här gången. Till om jag är i vägen nu, men jag tänkte att jag ska filma så att få... Jag kan se om jag kan hålla allting här nere. Det finns där, så då är den bara färdigblandad. Ja, men kör en sån. Ja, 3 liter, 6, 50%. Vad blir det? Ja. Men får du varmt i bilen? Ja, det gör jag. Eller har du sett dronen? Ska vi filma prylbögarna istället då? Nej. Prylbög 1. Har du... Prylbög 2. Har du sladd? Rota. Så ska jag quadda en helikopter. Ja. Förhoppningsvis inte. Men nu har vi ingen kolborre som batteri. Men tejpa den då? Hörru, ser inte glad. Jonas är i alla fall glad. Mona? Sveta Sandra! Ni får vara första intro till den här filmen sen. Ja, du var försiktig, så han ska bara lätta. Du ska se att han börjar. Ja. Så alla har ju fått nu. Ja. Åh, är den god? Nej. Alltså det är ett jävla glatt. Den sjunker ju som en sten så fort jag drar lite ner dem. Då får vi sätta den lite bättre mellan. Ja, nu har jag stängt av den. Jonas, du överlevde också. Ja.
Lyckliga överlevare. Åh oh, ja. Det blir, då blir det pizza ikväll då. Vad snackar du?